Vi ska titta på hur man gör en beräkning av ett lutande plan och de krafter som verkar på en kropp som ligger på ett sådant. Ett lutande plan kan man illustrera genom att rita en rätvinklig triangel. Och den rätvinkliga triangeln ska ju ha den vinkeln som lutningen har. Och jag hittar nu på att vårt lutande plan ska ha en lutning på 35 grader. 10, 20, 30, 35. Så där ungefär. Så kan vi rita den här katetern också. Så. Här har vi 90 grader. Här har vi vinkeln alfa som i det här fallet är 35 grader. Så placerar jag en låda på det lutande planet. På det viset. Och från lådans tyngdpunkt, mitt i lådan, så verkar tyngdkraften. Men för att veta hur stor den är så måste vi veta vad lådan väger. Så låt oss säga att lådan väger 50 kg. Det betyder att tyngdkraften, Fg, är massan gånger tyngdaccelerationen. I vårt fall Fg är lika med 50 kg multiplicerat med 9,82 egentligen. Men vi avrundar till 10 meter per sekund kvadrat i det här fallet för att göra det lite enklare för oss och får då 500 newton. Om vi då väljer en skala, vi säger att en centimeter motsvarar 100 newton. Så betyder det att tyngdkraften som verkar rakt neråt mot jordens centrum ska vara 1, 2, 3, 4, 5 centimeter. Det vill säga 500 newton. Den tyngdkraften är den som driver lådan nerför planet. Men inte hela tyngdkraften, utan en del av tyngdkraften pressar också lådan mot planet. Så vi delar upp tyngdkraften i två komposanter som visar hur stor del av kraften som drar ner för planet och hur stor del av kraften som trycker mot planet. Då är det de här båda riktningarna vi är intresserade av. Den riktningen som är längs med planet och den här riktningen som är 90 grader tvärs planet. Resultanten ska nu delas upp i två komposanter och de båda komposanterna ska ju när de adderas till varandra bli tyngdkraften, resultanten. Parallellförflyttar vi riktningen som är längs planet ner till spetsen av tyngdkraftens vektor så ser vi att vi får en vektor som kommer att vara så lång. Och den vektorn kan vi rita ut på det viset. Och den vektor som tillsammans med den förra ska bli tyngdkraften är så stor. Den kraft som trycker ner mot planet kan vi kalla F1 och den som drar ner för planet kallar vi F2.
Nu kan vi mäta F2. Och ska vi se hur lång den är. Den är 2,7 cm. Om F2 är lika med 2,7 cm. Ja, det är ju lite fel att skriva så, för det här är ju ingen kraft. Men vi vet att 1 cm är 100 newton. Så då kan vi multiplicera med 100 newton per centimeter. Och då stämmer det plötsligt igen. Och då får vi att 2,7 gånger 100 är 270 newton. De här 270 newton som verkar längs med planet kan vi flytta upp och placera från lådan på det viset. Där har vi vårt F2 som drar lådan längs med planet. Men om lådan ligger stilla, då måste det finnas en friktionskraft som håller emot. Och den friktionskraften är lika stor, fast motriktad. 270 newton. Och den kan vi kalla för Fμ. Så, kraften F2 drar lådan ner för planet. Ligger lådan stilla så finns det en lika stor friktionskraft som håller emot. Då har vi löst det här grafiskt och vi har fått det 270 newton. Men vi kan också lösa det med hjälp av sinusfunktionen. Den här triangeln vi har som består av vektorerna, eller vektordiagrammet, det är en likformig triangel till den stora triangeln. Det betyder att vinkeln här, det är samma vinkel som vi har där, så denna är också 35 grader. Eftersom vi vet att tyngdkraften är 500 newton, så ser vi att det är ju hypotenusan i en rätvinklig triangel. Då kan vi använda sinus på följande vis. F2 är lika med Fg multiplicerat med sinus för alfa. I vårat fall F2 är lika med 500 newton som är tyngdkraften, hypotenusan, multiplicerat med sinus för 35 grader. Slår vi in det på våran räknare. 500 multiplicerat med sinus 35. Så får vi detta till hela 286,8 newton. Vilket är då rätt? Jo, det är ju det här. Det här är ett mer korrekt värde än det värde vi har fått när vi gjorde vår grafiska lösning. Den minsta lilla snedritning man gör här gör ju att vinklar och sånt inte blir kanske 90 grader, kanske inte blir exakt 35 grader där. Det är viktigt att rita längderna på vektorerna så att de blir korrekta och så. Alla de här små felen man gör adderar ihop och det blir inte riktigt rätt resultat. Men använder man sinusfunktionen på det här sättet då får man ett korrekt resultat.